TFK Matti på Vine. Vine. Wine. Wine. Mm. Intressant. Behöver du hjälp? Ja. Mm. Så. Ja, den där Jörgen, han vilar fan aldrig. Jörgen, stäng av den där nu! Men du, hur fan ser du ut? Är du spansk eller? No, señor. I'm from Mexico. Hörrni, jag kör laget runt. Nej. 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 Snus. Fan, glor du på den jävla idiot? Red Bull. Blommor och ben! Hur bra kan det vara? Where is that bloody dwarf? Boop. Ja. Pamela. Tja. Åh, vad fint. Är det en gris? Nej. Okej. Okay.